Är den laddad? Behöver ni mer tid? Då säger vi ge eld! I september 2021 invigs Vrak, Museum of Wrecks. Ett nytt museum som ska sätta vraken i Östersjön på kartan. Siktet har från början varit högt ställt. Det handlar om att visa allt det där spännande som finns ute på Östersjöns botten eller i havet här utanför oss. Resan har varit stundtals skakig och invigningen har blivit över 1 år försenad. Arbetet inleddes 2015 med projektet Östersjöns skatter. Hur skulle Östersjöns unika kulturarv lyftas fram? 2017 togs beslutet att det skulle byggas ett museum. Man bestämde sig tidigt för att satsa på digitala upplevelser och visa föremål som sedan gammalt är upptagna av andra museer. Detta på grund av att vi idag vet att vraken och lämningarna bevaras bäst på Östersjöns havsbotten. Ja, men eftersom föremålen mår bäst av att ligga på botten, för det är där de bevaras bäst, så försöker man ju idag att bärga så lite som möjligt. Men däremot med ny teknik så finns det ju massa möjligheter att till exempel 3D-skanna föremål och på så sätt kunna lära sig saker av dem genom att man har dem som 3D-modell. I Östersjön finns över 100 000 vrak och lämningar bevarade av havets speciella förhållanden. Vattnet är kallt och bräckt. Sjöbotten är syrefattig. Och skeppsmasken som äter trä i mer salthaltiga vatten trivs inte här. I Östersjön finns lämningar så långt tillbaka som till senaste istiden för över 10 000 år sedan. Det som är speciellt med Östersjön det är att det finns så mycket lämningar där. Det finns lämningar från egentligen alla tider som människor har bott runt Östersjön och det allra mesta bevaras. Stommen till museet är marinarkeologi. Den arkeologi som kan kopplas till sjöar, hav och vattennära miljöer. Hösten 2018 är Vraks marinarkeologer på en 2 veckor lång expedition för att undersöka vraket efter resande man. Nu är vi strax innanför Landsorts fyr i Stockholms södra skärgård. På den här platsen förliste resande man, ett fartyg som vi håller på att undersöka nu. Ett litet örlogsskepp som var på väg till Polen med en ambassad ombord. Förliste här i november 1660 och samma årstid som det är nu. Men det var lite blåsigare vid det tillfället. Det var en storm som drev fartyget in från Landsort, in bland klipporna och skären här. Man försökte ankra och så, men det lyckades man inte med. Utan man gick på grund och förliste och ganska många människor omkom. Drygt 30-tal. Resande man kommer att ta stor plats i det nya museet med en helt egen utställning. Många spännande historier kan kopplas till resande man. Förlisningen är väldokumenterad och var omtalad på sin tid. Men vraket, som upptäcktes först 2012, är 2018 fortfarande ganska outforskat. Marinarkeologerna kommer behöva forska samtidigt som de hämtar in material till museet. Vår uppgift här är lite annorlunda mot vad vi brukar göra. Utan nu dokumenterar vi inte bara arkeologiskt. Utan nu har vi fått lite uppdrag att försöka filma snygga infilmningar, göra 3D-modeller på själva fynden på plats. Som man sen ska använda i montrar då. Och sen ska vi fota i panoramafoto på insidan av vraket. Så att det är lite specialuppgifter som vi inte har gjort tidigare. Men riktigt kul att få göra. Men samtidigt är det är lite knepigare under vatten allting liksom. Och man tycker att man har en bild framför sig hur det ska se ut. Men ena dagen är det mulet, då är det mörkt där nere. Nästa dag är det ljus som idag, då är det andra förutsättningar. Så det är liksom, det är inte som att stå i en studio om man säger så. Den här undervattensfilmen spelas in och kommer att visas i museet. I filmen sågas ett av många träprov för att kunna årsringsdatera vraket och med större säkerhet veta att vraket är resande man.
Det skär ju lite i hjärtat när man sågar på ett sånt här gammalt vrak. Men och vi försöker såga så att det inte syns så mycket eller försvagar vraket. Så det blir nog bra. Det är för ett gott syfte. Vi får reda på mer om vraket och kommer alla till nytta. Museet vill också kunna visa de 3D-modeller som marinarkeologerna skapar av vraken. Frågan är bara hur. För att få inspiration besöker projektgruppen Visualiseringscenter C i Norrköping, där det finns en stor filmdom där man testar att projicera 3D-modellerna. Vi är här för att titta på de 3D-modeller som genereras ur den dokumentation som görs av marinarkeologerna. Och för att få och förstå känslan att bli omsluten av de här modellerna i den här domen som vi har här. Det är också nog, tror jag, det närmaste man kan komma ett riktigt dyk. I det här fallet så har vi inte så mycket utrymme när vi pratar om vrak, men man skulle kunna använda det i skärmar, exponera i skärmar. Just utrymmet är en av de stora utmaningarna. Museibyggnaden är liten, och hur ska man få in lämningar från ett helt hav? Det finns mycket att berätta och ställa ut och en hög ambitionsnivå. Men jag tror att det här kommer vara liksom en speciell upplevelse att komma hit. Jag tror att den här litenheten kan vara en styrka, för det kommer upplevas som personligt och man kommer komma nära det man tittar på och det man upplever. Museet kommer att ligga i Båthall 2 på Djurgården i Stockholm. I mars 2019 är lokalerna tomma och bygget står i startgroparna. Nya planritningar har tagits fram för att anpassa lokalen till det framtida museet. Vi följer med arkitekterna som ritat om museets insida. Jag tycker när man kommer in i byggnaden som det ser ut nu så är det är väldigt vackert. Det är en vacker konstruktion, det är en känsla av gedigenhet. Det är byggd under 40-talet, under väldigt kort tid under kriget. Båthall 2 ritades på 1940-talet av arkitekten Paul Hedqvist som ritat flera kända Stockholmsbyggnader som Tranebergsbron och den så kallade Skatteskrapan. Båthall 2 byggdes som en del av Sveriges beredskap för att förvara flottans mindre båtar. På utsidan kommer det knappt synas att det har förändrats, utan det kommer att finnas skyltar som berättar att ett nytt museum är öppnat. Men när vi väl kommer in i byggnaden så är vi mån om att det ska finnas en karaktär kvar av båthallen, men mycket är ju då, har ju musealiserats så att säga. Så då ska väl känslan och stämningen vara att här försiggår någonting spännande. Man ska liksom lockas in i museet. Man kommer komma in i en publikentré där vi står nu. Vi står mitt i kaféet. Det kommer finnas en liten shop. Och så kommer man att kunna gå in i fantastiska utställningar bakom mig här. Mitt i lokalen här så kommer vi att bygga en helt ny trappa som kommer gjutas i betong med en vacker relief. Vi kommer också ta upp ett hål i taket så att vi kommer att ha dagsljusinsläpp i den nya trappan. Den gamla trappan kommer att rivas och ersättas med en ny. På övervåningen kommer det finnas ett stort panoramafönster där besökarna kommer kunna se ut över Stockholms inre skärgård. Och det är Östersjön, hela museet handlar om Östersjön. Så här hör vi ju vågor och smatter från master och sådär. Så det är en fantastisk plats för det här museet. Bättre kan det inte bli, tycker jag. I november sågades träprover på det vrak som marinarkeologerna tror är efter resande man. Proverna har nu skickats till Köpenhamn för årsringsdatering, en så kallad dendrokronologisk analys. Men är det verkligen resande man? IFA Daily har analyserat årsringarna och resultatet är spännande. The samples don't really match each other, and when I've been dating them I've been finding that they're dating with different data sets in Northern Europe. So one of the samples is matching really well with sort of Eastern France, Western Germany. Another one is giving a much better match with the Weser, up the Weser River. And then a third one is actually matching best with Schleswig-Holstein. So it's actually a real jumble. And that's very interesting. So they've been building a ship. Either the ship is built from timbers from many sources, or there have been many rebuilds or many repairs. Men så var det frågan, är det verkligen resande man? De flesta prover saknar det yttersta lagret, den så kallade splintveden, utan den går inte att säga när trädet fälldes.
In actual fact, we haven't actually said yet what the date is. Men ett av proven pekar ändå på resande man. I know it's 16 something, but we need to be precise. The only one where we might have sapwood is this one. And if that is truly the heartwood sapwood boundary, then this sample is from a tree that was felled in the range 1642 to 1657. So we're within a couple of decades. But certainly the dendrochronology wouldn't disprove that it could be less than a man. Jakten på resande man fortsätter. I London finns något som lättare låter sig kopplas till vraket. Susanna Allesson Nyberg är intendent på Vraks systermuseum, Sjöhistoriska museet, och arbetar med urval av föremål och inlån till vrak. Vi ska få låna in 2 målningar med koppling till resande man. Och det är då ett porträtt av Andreas Bjugg som var med ombord och som klarade sig och som skrev ner händelseförloppet. Så det är ett porträtt av honom och sen är det också den målning som han lät utföra strax efter händelsen som visar förlisningen. Resande man gick under i en storm i november 1660. Ett fåtal överlevde, bland annat Andreas Bjugg som så småningom blev adlad. Hans ättling i 10:e led Rickard Liljestjärna bor för tillfället i London. Porträttet och målningen av resande mans undergång tillhör nu honom. Tavlan med förlisningen är ett stycke familjehistoria. Den betyder otroligt mycket, just framförallt då, eftersom det finns en familjekoppling. Resande man är en del av familjehistorien då, via Andreas Bjugg. Tavlan berättar om förlisningen av resande man i 4 olika skeden. Tillsammans med text då, som beskriver då varje skede. Och man ska titta på den här tavlan inte bara som en konstyttring utan som en beskrivning av en händelse. Målningen berättar hur resande man först går in i en klippa för att till slut gå under och sjunka. Tavlan är en viktig pusselbit för marinarkeologen Patrik Höglund som även dykt på det vrak som tros vara efter resande man. Det som är intressant med det här det är ju att man kan koppla ihop vraket, den här tavlan. Alltså en bild från 1600-talet, det är ju extremt ovanligt med andra vrak man har undersökt och så. Och även den här otroligt detaljerade och dramatiska berättelsen. Det är ju mycket sällan man har en sån nära skildring av en person som var med vid själva förlisningen. Och då, när man dyker på själva vraket kan man ju faktiskt försöka, och när man är på platsen kan man ju försöka tänka sig den situationen i november 1660 i snöglopp. Hur utsatta de här var på ett segelfartyg som var på väg att förlisa. Och försöker då sjösätta först en liten skeppsbåt som kapsejsar, de ombordvarande drunknar. Och sen sjösätter man den större båten där bara ett visst antal då får plats. Och sen förliser själva fartyget och det stora flertalet drunknar. Man har nu bestämt sig för att visa marinarkeologernas 3D-modeller av vrak i virtual reality. Jag vet inte om ni ser det, men det känns som att jag står till halsen i det här golvet nu. Under våren testas tekniken. Det finns fortfarande saker att lösa, men den planerade öppningen ligger över 1 år framåt i tiden. Vid museibyggnaden är arbetet i full gång. Både utomhus och inomhus. Golvet har grävts upp och ska ersättas med ett nytt. Ja, men det är ju det som är med det här. Det är ju ingen som ser allt det här jobbet sen. För det är... Mikael Lundahl är projektsamordnare och ansvarig för bygget. Ja, nästa steg här är nu att nu håller man på och återfyller allt det som man har grävt upp här. Och sen så kommer man att gjuta tillbaks den här grundplattan igen. Så att vi liksom har det klart till nästa steg i entreprenaden som blir att vi börjar dra alla installationer egentligen som luft och el i tak och sådär. Det är mycket grus här. Jag har grävt ut mycket för att få ner allt det här och nu återfyller vi med nya fina massor.
Arbetet med att samla material till museet fortsätter. De digitala upplevelserna kommer att stå i centrum. Det är idag ovanligt att bärga vrak och föremål eftersom de mår bäst av att ligga kvar på botten. Men alla lämningar i Östersjön är inte värdefulla. Här finns också andra, mindre nogräknade fynd som ändå säger något om sin tid. I juni 2019 träffas flera aktörer på Djurgården tillsammans med miljöprojektet Rena botten för att plocka skräp från havsbottnen. På plats finns även vrak för att välja ut skräp till en av utställningarna. Nej, vi tar inte det. Vi tar det som verkligen inte hör hemma på botten. Som inte ska vara där, som är miljöfarligt eller som är bara skräp, som är plast som inte bryts ner. Vi vill ju visa den aspekten också. Östersjöns yta är ju väldigt vacker, men det finns mycket där under som inte hör hemma där. Och det har vi plockat upp och kommer visa lite. Bildäck, bilbatterier har vi hittat idag. Vajrar, alla möjliga järnföremål, plastföremål. Det utvalda skräpet lastas på en vagn och förs till museibyggnaden för att så småningom få nytt liv i en av museets utställningar. Under sommaren och hösten fortsätter bygget av museet. Marinarkeologerna fortsätter sitt arbete, ibland i stark sjögång, ibland i lugnare vatten. I början av 2020 är det ett halvår kvar till planerad öppning. Allt ser ut att gå enligt plan. Det nya trapphuset gjuts i januari. I februari har betongen stelnat och trapphuset ser dagens ljus. Men några veckor senare ska något hända som kommer att påverka hela världens kurs. Coronapandemin slår till och museer håller stängt över hela världen. Vraks systermuseum Vasamuseet står tomt, vilket innebär förlorade intäkter för Vasamuseet, i förlängningen också vrak. Leveranser till bygget blir försenade och det är restriktioner kring hur många som får arbeta samtidigt. En försening är oundviklig. Tagning, Åsmundvraket. Välkomna till dagens livesändning. Idag är vi ute på plats. Hoppas att det här funkar. Men vi tänkte hoppa ner, jag och Patrik. Vi har redan gjort ett dyk. Vi ska fortsätta med filma för 3D. Men marinarkeologi låter sig inte stoppas av en pandemi. Vraks marinarkeologer fortsätter sina undersökningar och samlar samtidigt in material till museet. Första dyket här var riktigt bra sikt idag. Igår hade vi lite sämre, men idag var det riktigt fint. Så idag var det upp 6 meter åtminstone, så att det var riktigt bra förhållanden. Så vi hann faktiskt simma över en fjärdedel av vraket på insidan. Så vi ska ägna hela den här dagen och hela morgondagen, eventuellt lite kompletteringar på torsdagen för att få till den här 3D-modellen då. Med undervattenskamera skapar man tredimensionella modeller med så kallad fotogrammetri. Med tusentals fotografier av ett vrak så kan man sätta ihop en digital tredimensionell modell. Och sen är det, tycker jag, det bästa sättet egentligen för att visa människor som inte ser det, hur det faktiskt ser ut på botten. De som inte kan dyka, så det är så nära ett dyk man kan komma. Tjena! Då kan vi ta en liten sväng igenom. I slutet av sommaren 2020 så skulle museet ha öppnats, men världen håller fortfarande stängt. Pandemin innebär förseningar för ombyggnationen, men i augusti börjar huset bli färdigt. Man ser ljuset. Det är alltid en jättetillfredsställelse tycker jag när man ser hur det börjar växa fram och att det nu börjar bli klart. Det har man bara sett på ritning och sådär förut. Så det känns jättebra. Originaldetaljer är bevarade och den maritima kopplingen är tydlig.
Man har valt tidlösa och hållbara material. Marmor, stål och glas står i centrum. Det är kul att se, det är inte alltid man får göra det, se ett hus klart så här som inte har någonting annat i sig. Men det kommer ju snart. Det nederländska företaget som bygger utställningarna har haft reserestriktioner. Men under hösten får de äntligen resa till Sverige. Ik heb gezegd, dan kun je door met werken. Wil jij straks ook interview doen? Ronden Bigelach är projektledare och övervakar installationen. The COVID has caused delays, of course. We were not able to visit, for example, the museum to take measurements. So we had to find a local representative who would do the measurement for us, for example, which at the end worked well. Luckily, we notice now that everything fits, but it takes time. And the client has not been able, for example, to come on a regular basis to our production facility to do, let's say, in-between inspections. So, and this has been a project with deliveries only only digital. So we were going to the workshop with an iPad, showing details, answering questions from the designer, from the client, and trying to satisfy their curiosity on how this would look in reality. At least we finish it on time, and then they can find a good moment to open it, hopefully early next year. We'll see. För marinarkeologerna fortsätter arbetet i fält. I december är de tillbaka på Resande Mans vrakplats. Hej, Patrik Höglund heter jag. Vi befinner oss just nu på Resande Mans vrakplats. Här en liten bit innanför Landsort. Vad fan är Landsort? Fler undervattensfilmer till utställningen om Resande Man ska filmas. Men det finns också en annan viktig anledning, att skyddsbärga ett antal föremål. Skyddsbärgning innebär att föremål som kan, antingen att det kan ske åverkan då genom naturens inverkan, men även föremål som då kan vara intressanta för folk som mindre nogräknade personer som stjäl dem helt enkelt. Under skyddsbärgningen tas ett flertal mynt upp. Med de bärgade myntens stämplar kan man också säkerställa vrakets ålder tillsammans med årsringsdateringen. Ja, det är stämplar här. Det här lite grann. Jag tror man kan se lite här. Vi tog faktiskt upp ett mynt här redan 2012 vid första dykningarna bara för att verifiera och se om det var Resande Man, eller kunde vara. Så att, det får inte vara mynt som är präglade efter 1660, det vill säga förlisningen. Och det var det inte, utan det var präglat 1657 i Arboga. Och sen har vi sett flera stycken här då som vi nu har varit och bärgat. Så vi har tagit upp 7 stycken, varav ett är ganska stort, en riktigt stort mynt. Och så lite mindre valörer, och sen har vi också ett runt mynt som verkar vara ett tysk-romerskt mynt. De här föremålen, de här mynten och andra föremål, de kommer att skickas till konservator. Det kommer att ta några månader då, och sen får vi tillbaks dem, och Sjöhistoriska museet kommer att ha dem, förvara dem då, så får vi se om vi kan ställa ut ett eller annat utav dem. Förvatten, är det den jag lagt här? I januari sätter pandemin stopp för utställningsfirman Igen, som inte kan resa till Sverige och slutföra installationen. Datum för invigningen flyttas till sommaren. Under tiden tar Gunnar Blomgren hand om många installationer. Han är till vardags AV-tekniker på systermuseet Marinmuseum i Karlskrona. Där bor jag. Jag har ju varit i stort sett i Stockholm sedan augusti eller september. Mer eller mindre. Och jobbat med det här. Då, så att det blir ju ett väldigt tekniktungt museum. Vi har ju, det mesta informationen för besökarna är ju bild och ljud. Och andra upplevelser, typ hologram och Pepper's Goat. Så att det är väldigt komplext tekniskt. På plats finns också Johanna Väpnargård, projektledare för utställningarna. I processen så har vi kommit ganska långt och utställningarna är i stort sett färdigbyggda. Vi väntar på sista bitarna som ska byggas på plats av vår nederländska utställningsentreprenör Bruns, som på grund av coronarestriktioner har blivit försenade och helt enkelt inte kan komma hit till Stockholm nu i januari som det var tänkt, utan kommer i början av mars istället.
och färdigställer. Sen väntar vi också på lite föremål som kommer, inlån från våra olika samarbetspartners runt Östersjön. Och de föremålen kommer komma i maj som planeringen ser ut. Så vi har gott hopp om att färdigställa allting i lagom tid för öppning i början av juni. Men våren går snabbt och pandemin ser inte ut att ge med sig. Svenska museer fortsätter hålla stängt. Leveranser försenas ytterligare och restriktioner stoppar ännu en gång utställningsfirman. Kanske måste öppningsdatumet flyttas igen. Men arbetet bakom kulisserna fortsätter. Nya filmer spelas in, både ovanför och under ytan. Och så spelas en reklamfilm in som skildrar resande mans förlisning. Och så tappar vi taget. Försök ta tag i varandra igen. Datumet för invigningen skjuts en sista gång till september. I maj är utställningarna ännu inte färdiga, men de första digitala visningarna spelas in. Nu är vi inne i museet, nu står vi i entrén. Mycket fantastiska föremål som finns utställda i det här rummet. Från taket finns det hängande montrar. Gamla rapporter och litteratur, lite av allt möjligt. En stor del av utställningarna är digitala. Men i augusti börjar de 200 föremål som ska ställas ut komma på plats. Fint. De flesta tillhör Vraks systermuseum Sjöhistoriska museet, men ett antal föremål är inlånade. Den här väckarklockan var med ombord när Estonia förliste och tillhör en av katastrofens överlevare. Och den här kanonen har lånats in från Polen, från Sjöhistoriska museet i Gdansk. Nu är det knappt en månad kvar till öppning, invigning av museet. Och nästan alla föremål är på plats i sina montrar. Idag hade vi tungt svårt lyft av en tung kanon som vi då behöver ta in hjälp för. Men nu är det lite finlir kvar. Det är kanske inte att rekommendera att bygga ett museum under en pandemi, men det visste vi ju inte när vi började. Men några gånger har vi skjutit på invigningsdatum och det innebär ju många kontakter med långivarna och de har varit jättesnälla och försäkrat oss om att fortfarande få låna det vi önskar låna. Det är ju till exempel 2,5 år sedan vi var i London och tittade på de här 2 fantastiska målningarna från resande man som ägs av en privatperson. De har nu kommit hit och hänger i sina tavelskåp nere i utställningen som handlar om resande man. Idag är det lite drygt 3 veckor kvar till invigning. Så lite grann som återstår, men inte så mycket så vi tror att vi kommer bli klara. Det har ju blivit uppskjutet i några olika omgångar, framförallt beroende på pandemisituationen. Så det känns ju väldigt skönt att vi äntligen nu efter 10 månader extra tid är snart i hamn. Det har varit mycket digitala möten och vi har sett saker på skärmarna i hemmamiljö på en liten skärm. Och när man sedan ser det när det växer fram på plats och alla de olika delarna börjar samspela med filmer och föremål och bilder och så vidare, så blir det ju en helhet och en rumslig form som ju verkligen är precis så bra som vi hoppades att det skulle bli. Två veckor senare är det pressvisning och allt måste vara så färdigt som möjligt. Det ligger ju såna ute i vattnet överallt runt om i Stockholm. Och vi vill använda dem här för att knyta ihop kampanjen och för att göra lite festligt utanför vid invigningen. Det är mycket premiärnerver nu tror jag hos alla. Allting ska bli klart. Och samtidigt är det otroligt roligt att snart få öppna för besökare. Den nederländska utställningsfirman är äntligen på plats för att installera de sista upplevelserna. Mycket arbete återstår, men AV-teknikern Gunnar Boström tar det med ro. Ljudet pratade jag med Tom om och där ska vi prata med Harold hur ljudet är gjort uppe i familjefejden. Ja, jag känner mig lugn, även om det är just mycket nu, men det är för att vi inte har kommit igång. Det är adrenalinkick fast inte överdriven, den är skön. Ja.
Och sen är det en ny skärm beställd till Schatullflaskor, det kanske du hörde. Så att den kommer på fredag i bästa fall. Det blir kanske ett sms. Det är några svåra saker som var svårt att komma på plats. Liksom. Och det är lite stressande, är det ju såklart. Det är ju mycket att göra, mycket som återstår som det nästan alltid blir så här dagen innan pressvisning eller sista dagen. Men jag tror vi hinner klart. Vi kör på här under kvällen. Efter en sen kväll är det dags för pressvisning. Och med pressvisningen är det bara en vecka kvar till öppning. Reklamkampanjen drar igång och orangea bojar med Vraks logotyp placeras ut i Stockholm. Snart är dagen inne för invigning. Man kommer till en punkt när man inte kan förbereda sig mer. Nu tror jag att vi förhoppningsvis är, när det gäller museet i alla fall, klara. Så vet jag inte hur det är med mig själv, det får vi se. Allting är under kontroll, nästan lite läskigt mycket. Kanonen är på plats, allting är på plats. Det är några små. Sen är allting färdigt och vi är redo. På plats finns en kopia av en av Vasas kanoner. Kanonen ska avfyras vid invigningen. Men det finns farhågor. Den kanske inte smäller. Det är fortfarande jag har en plan A, plan B, plan C om den inte smäller. Någonting kommer smälla 16:30. Så får vi se, blir det en kanon blir vi jätteglada. Om 33 minuter, då anländer huvudpersonen, vår VIP-gäst, som är kungen idag. Och sen har vi en liten, ska man säga, exklusiv visning för honom. Börjar med Resande man, som vi vet att han tyckte var spännande sist han var här. Han har ju visat väldigt stort intresse för det hela tiden vi har hållit på egentligen. Ja, nu har vi kommit så här långt i programmet och nu ska någonting ske någonstans. Jag vet inte var, men jag har en känsla att vi kommer att uppfatta det. Så jag säger ladda pjäsen. Om ni inte har gjort det nu så skulle ni ha gjort det tidigare. Där borta. Är den laddad? Behöver ni mer tid? Är ni helt klara på det? Då säger vi ge eld! Ja, och därmed säger vi att museet är invigt. Och jag tycker det gick kanonbra. Fate held the opposite to all of his finest decisions. One storm and the rush of it cracked the ship and he felt himself sinking. Sharp, bright flashes of light